None of that theory. Okej, vi kan dra igenom lite medan jag håller på i själv så här. Sambad gruppstrid. Kommer vi ihåg någonting från förra gången vi spelade? Det är en sak ni ska ha där sen. Jag kommer inte ihåg när vi gjorde det senaste gången. Det var det inte då när vi körde mycket med kommunikationen? Jo, det gjorde vi. Ja. Sen fokuserade vi väldigt mycket på hur man strider helt enkelt. Vad man har för komponenter att röra sig med till exempel. Ja, hur vi rycker tillbaka. Exakt. Hur vi tar oss framåt. Yes. Hur vi agerar som skyttepartner och skyttepar. Tänkte vi kan dra igenom lite sånt idag. Yes. Så jag la in det mesta. Ja. Då blir någon ensam. Vi är så, fem. Ja då. Vi kör en triss och sen kör vi en med två. Den är blå dåren. Ingen aning, men han dog tror jag. Ja, om vi börjar så här då. Vad är en bra skytteställning? Hur letar vi dem? Vad är man ute efter? Skydd, skil. Skydd och skil, ja, precis. Vad är det för skillnad på de här två? Skydd stoppar kulor, skil gör inte. Precis, skil heter det, kan man bara gömma sig bakom. Men är det någon som skjuter i det där skilet så kommer du få kulan på dig antagligen. Precis. Vad är det för tre saker vi kan ha eller använda oss av för att se till så att vi vinner slaget som vi kommer fram till? Som individuell soldat menar jag, eller? Mm. En jävla massa go. En jävla massa go, ja det kan man lugnt säga att man behöver. Men vi ska inte lägga oss ner och ropa på mamma direkt, det funkar inte. Så absolut. Ska jag ta det? Eller vill någon av er ta det? Kan du det är ju eldöverlägsenhet. För det första. Yes. Bra skydd och skyl. Eller skydd för det mesta. Ja. Bra eldställningar. Ja. Och ja. Ha övertaget. Absolut. Ha mer eldkraft än fienden. Precis, absolut, absolut. Och eftersom vi spelar mot bottar i SSG så är ju typ de första sekunderna de allra viktigaste. Så att är det så att vi har en förhandssituation så ska vi försöka ta den så snabbt som möjligt till exempel och sådana saker. Mm. För är det så att vi blir bemärkta utav fienden ofta så brukar det vara så att de lägger sig ner och sen skjuter de igenom buskarna och att det är skilet som vi inte ser dem igenom och sådana saker som vi inte kan göra. Jag kör det gamla AI-fusket där. Ja, exakt. De tar inte hänsyn till att de ligger i, vad heter det, i högvass och sådana saker liksom. De skjuter ändå. Ja, okej. Okay. Vad finns det för olika situationer man hamnar i då? Förhand efter. Oj, nu fick han packet loss, tror jag. Förhand efterhand, sa, tyckte jag hörde. Ja, exakt. Och duell. Exakt, yes. Exakt. Vad är det för några då? Förhand visar fienden först, efterhand de ser oss först, duell, vi ser varandra samtidigt. Ja, precis. Hur ska vi agera i de olika lägena då? Om vi börjar med förhand. Lågställning, titta hur många de är, vad för typ och så vidare. Informera vart de är. Ja. Och då förmodligen på platoonsnivå så är någon att vi är bara, ej, positiv rapportering där folk är borta, titta setup typ. Ta ställningar, öppna eld. Exakt, exakt.
Nu får någon annan ta efterhand och dö, för nu har jag pratat mycket. Vi tar... Men det var förhanden där, eller? Ja, precis. Mm. Mm. Vi ser fienden först. Då, ja. Då kan vi inleda initiativet, så att säga. Precis, vi gör det lilla övertaget i början där för att... Ja, för att kunna hantera på det övertaget, just det. Ja. Duell då. Gå över till det. Vi ser varann samtidigt, kan man säga. Vi har redan en liksom hög beredskap att här kommer det finnas fiender, och sen kommer vi på en patrull som precis är så här 100 meter ut, och de går på patrull mot oss då. Hur gör vi då? Öppna eld. Skjuta som fan. Exakt. Det är väldigt viktigt att är det så att det är en duell, ta initiativet till att öppna först. Skjut 5-10 skott och sen börjar ni röra er. Ni springer med eran stridspartskamrat. Spring höger, vänster, rakt på, bakåt. Där det finns skydd helt enkelt då. Vi jobbar alltid med att försöka skjuta oss mot skydd hela tiden. Om vi inte har några i närheten. Okej, har vi inte föranden där. Vi ser varandra lika där. Gå iväg med bly så fort som möjligt. Precis. Sen rapportera in och skydd. Ja, right. Yes. Man kan säga att... Snabbt eldöverfall och sen in mot skydd. Och sen är det antingen framåt eller bakåt beroende på vad hur väl jag känner, kan man säga. Mm. För att under de sekunderna så har antingen jag eller Hugo fattat ett beslut om att vi kommer angripa motståndaren eller så kommer vi rika tillbaks och ta strid en annan gång. Ja, coolt. Så brukar det bli. Okay. Efterhand då? Vad har vi då? Fienden, man kan nästan ta för givet att fienden kommer börja skjuta på oss till och med. Igen efterhand. Jag gissar ju här nu bara. Men vi har väl blixtlås kanske. Mm. Vi har väl, vad heter den andra kolonn där man rör sig bakåt i mitten på det sättet, va? Man rör sig bakåt i mitt. Menar du växelvis, ansatsvis formation? Ja, fast man rör sig bakåt. Jag såg jag det någonstans? Ja, det kanske inte det var det ni tänkte på. Kanske korridor du tänker på? Ja, korridor. Då rör man sig bakåt, eller? Ja, ja. Ja, okej. Okay. Är det så att vi brukar köra växelvis bakåt oftast, om det är bakåt? Så. Växelvis bakåt. Yes. Ja. Men som sagt, då jobbar vi oss också mot skydd och skylo, så att säga. Eftersom vi tar för givet att vi redan har skott mot oss och vi inte får rykta bussarna ens, så kommer det per automatik vara rök ut framför oss. Rök har jag jobbat med också. Ja, exakt. Bara för att liksom så här försöka göra så att vi inte får för mycket eld på oss. Försöka jobba bakom röken och ta oss till närmaste träd antagligen. Vad kallar du detta? Underhand eller? Efterhand situation. Efterhand detta. Exakt, okay. Exakt. Men sitter det i ryggraden då, menar du att när man är i den situationen efterhand så är en rök ut i ryggmärgen och sen så agerar man därefter, eller? Det har blivit så igår faktiskt. Att det brukar vara så att när de inte gör det så brukar jag skälla på dem och då brukar de slänga röken då. Ja, okej. För jag brukar göra så att vi tar röken först och sen rycker vi oss bak för liksom. Just det, okej. Generellt sett så kan man säga Grims är ju gruppchef och Hugo är ju ställföreträdande gruppchef, så de går ju alltid först. Okej. Så man brukar höra på Grims bara kontakt vänster! Ja, jo, men och då springer alla till skydd och kastar rök i princip. Ja. Generellt så det händer. Jo, ja, så är det oftast. Ja. Yes, absolut. Finns det något taktiskt sätt att jobba med röken? Typ om man lägger den mitt framför en? Nej, det vet jag inte. Vi har fått ny vit rök faktiskt. Så att den ger ett jäkla häftigt moln. Så får den, ska vi säga, 15 meter framför dig. Då har du täckt hela din skärm ungefär. Okay. En, vad ska man säga, 45 vinklar så båda håller, höger och vänster kan man säga. Just det. Det är väldigt stora mål vi får.
Vi har ju 30 stycken, ska kasta en tror jag. Testa! Kasta en bakom enter där då. Om det fanns någon sån här... Kasta en smoke bakom nu, kan du se stor den här? Nej, där har vi. Den här utvecklas väldigt snabbt. Okej, okay, grymt. Jag ser här. Det brukar ju också vara så att när det är så att det är en efterhand så så brukar det vara så att röd kommer ge understörande eld och blå kommer rycka bakåt snabbast. Bara för att i röd har vi mig som grenadjär, jag skjuter oftast grenadjärskott. Och sen har vi KSP:n som lägger en väldigt hög volym av eld. Och sen har vi skarpskytten också. Mm. Skarpskytten brukar få ner 2-3 personer innan det är dags för röd att sticka tillbaka. Så det är väldigt effektivt så sätt. Okej. Okay. Det är ganska lång tid på sig där, säger jag ändå. Vi var inte fallna nu där. Alltså själva rökutvecklingen? Ja. Jo visst, absolut. Men den är grymt mycket snabbare än vad vi hade typ för några veckor sedan faktiskt. Då är den här vanilla röken. Mm. Jag menar, om vinden blåste till höger, då hade man liksom ingenting. Nej, då blir det en liten strimma till höger sådär. Okej. Okay. Där tror vi bara redan ta slut, just det. Yes. Det var hyfsat lång tid ändå. Mm. Ja, så är det en 2-3 stycken där på rad, då har du en jäkla bra rökridå där. Okej, okay, nice. Aha. Yeah. Och sen när det är dags för röd att rycka tillbaks, då brukar det komma en luftpressad från GRG-en i blå. Om vi hinner med det. Hur agerar KSP i det här läget? Är det liksom sprayer från höger till vänster i något vänster eller hur? Ja, då är det mycket misstänkta mål som gäller. Man får tänka mycket, vart hade jag suttit nu om jag hade angripit någon till exempel. Börja skjuta mot de målen. Börja skjuta in mot stora stenar runt om dem. Skjuta lite på trästammar, eftersom du har 762 så kommer det gå igenom till exempel. Mm. Skjuta i några buskar, men ha liksom en bred vad ska man säga, eldgivning på något sätt. Okej, sikta brett där. Ja, precis. Hur tänker jag med att säga, hur sålar man med ammunitionen? Är det... Det gör vi inte. Inte i golf i alla fall. SSG har den mantran att man tar alltid, man försöker alltid hushålla med ammunition. Golf är på andra hållet, för vi har måttet att vi slösar hellre ammunition och går och refillar än att förlora soldaten. Okay. Ja, men det vet jag. Det är coolt. Det är såhär, så man får slut på ammunition som KSP, då skriker man bara på Sam och han kommer på en gång. Ja, Sam är väldigt duktig på att springa fram och tillbaks, det har vi sett. Absolut. Han har varit med en liten stund nu, så att... Jag tror han har varit med på... Du har haft 3 olika KSP här, va? Som har gått... Ja. Exakt. 3 olika människor som har varit KSP för han. Så att han har blivit drillad. Grymt, Sam. Jag bjuder dig på en glass i sommarvärmen sen. Ja, exakt. Hugo, kan du lägga in din bössa? Så ska jag duplicata den här inne. För jag vill också ha en, förstår du. Yes. Så tänkte vi att nu efter att vi har tagit lite extra ammunition och så går vi ut på en patrull. Sen agerar vi dynamiskt ut efter det. Får vi en efterhand så kommer vi kasta rök, springa bakåt. Får vi en förhand så kommer vi lägga snygga linje och skjuta ner motståndaren. Får vi duell så kommer det bli en snabba eldöverfall och heter det, manövreringar i terrängen. Jag kommer ju inte nu. Jag kommer väl inte fatta om när det är förhand eller när det är Nej, absolut. Du kan tänka så här att eftersom du är KSP så var det som en händer så är du den första som skjuter och du håller in avtryckan tills du inte har något mer skott, kan man säga. Nej, men det är lite så du ska tänka. Ja, okej. Men jag behöver inte ladda in några mer skott, inte nu eller i min ryggsäck eller? Nej, jag tror Senne har det faktiskt. Just det. Jag tror han har 4 band på sig. Väger 34 just nu. Ja, det är lugnt, det är bra. Över 40 brukar vi säga, då börjar det bli lite halvdant. Det är coolt. Ja.
Jag lägger en sån så du kan fler. Absolut. Nej, den kom inte med, vet du. Vilken jävla kille. Ny då. Kepsögon. Tack. Han snodde min kepsögon nu. Ja. Man måste ju representera. Ja, ja, just det. Ta av dig Night Vision och du ser dum i huvudet ut. Tack. Så går jag. Sådär. Vänta, oj, det är ju en jävla boni här och Night Vision på huvudet. Ja, det är snabbare att leta efter den. Så. Där gör vi då. Då gör vi så här. Vi ska sydväst 1000 meter. Kan du sätta upp en objektmarkör, Hugo, på gruppkärnan? 1000 meter ut sydvästlig sektor. Sydvästlig sektor, okej. Okay. Yes. Anthony, vet du vad microdagger är förresten och hur du fått den? Vad sa du? Microdagger? Ja. Yeah. Nej. Jag trycker på home-knappen på detta. Korsningen där, sydöst. Ja, jag är där. Det är fyrvägskorsning. Då om du trycker på home igen, då får du en öppning så är stort. Kan du trycka på de här tre knapparna? Det är... Just det, just. Nice. Grönt. Mitten är, brukar jag vara på, för det är ett gigantiskt jävla kompass. Man kan se liksom vad som händer. Sen om du vill få bort det, då trycker du bara in kontroll och sen home. Då trycker du bort den. Grymt. Grymt. Brukar ni ha den framme hela tiden, eller hur? Jag brukar alltid nästan alltid ha den kompassen. Om du kör den fram här också, nice. Yeah. Jag bindade kompassen där, men den, ja, som sagt, ja, den går ju också framme hela tiden, men den tar så jävla stor plats. Ja, precis. Och sen är det mitten utan skärmen, liksom typ sen typ tredjedel. Ja, verkligen. Jag är uppe på kartan nu. Mycket enklare. Perfect. Också för att kunna ge kontakten givet också. Liksom. Ja, om jag ser en snubbe där ute på vägen, då kan jag liksom säga 280 grader, 300 minuter infanteri liksom, precis som helst. Just det, coolt. Ja, men bra tips. Den ska alltid vara framme här. Åh, oh, just det, jag är för fan alfasera. Varför har jag inte en mic? Android. Jag ser honom skjuter fången ungefär. Sidan här, jag träffar honom. Jag ska peka med. Ja, det springer in i. Ja, jag ska här. Högt med handen. Gött. Vad ska han då säga? Jag tror normal skyttegrupp skulle säga typ såhär förbindelseprov eller någonting sånt där, you know? Nej, nej. Vad sa han? Bra test. Jag kom på spank sen när vi kommer in i campen. Yeah. Alla har sitt. Nej, inga skott. Nada se ammunition. Vänta då. No. Jag tänkte mest på Enter. Han som flyr. Va? Vill du, vad ska jag göra? Tack. Nu så. Nej, jag har varit inne i self typ 500 miljarder gånger. Nu vill jag göra. Skulle kopiera ditt ammo bara. Ja. Men det. Vilket han var gjort nu. Ja, nu har ni sagt att jag ska hålla in i musknappen här. Så nu jävlar. Jag kan inte se ditt objekt. Längst upp höget. Det är på group channel. Ja, oh, right. Jag är inte med. Det är du måste gå med på grupp. Men det är krångligt när saker och ting inte fungerar på. Yes. Kan du kan lägga du ut den igen? Nej, kan du slänga ut den igen? Ladda buss och servera sen då. Så. Där. Oh, vad jag stör mig på att du inte har... Det där är sydöst. Sydväst. Ja. Sydväst. Sydväst, ja. Vad sa du, Silas? Jag stör mig på att GA inte är stor ja, box här. Ja, det var det innan. Ja, men du är inte där, va? Mitt ute i skogen då, eller sydväst? Ja, någonstans där. Jag ser ju för fan folk. Är det folk? Exakt, 203. Vi tar skytteställningar här. Skytteställningar här. Uppe på berget där. Rakt där. All right. Oh, vad vänder vi om oss i den där idioten? Jag springer till trädet i ögonen. Yes, jag tar fram med här med Seros.
Ja, där framme. Vänta, men rakt fram där. Vi tar oss ut höger 50 meter. En stor tall i vägen här. Bra ögon där, ser oss. Jag tar stora stenar här höger sida. Jag vill att alla är på min höger sen när vi är klara. Cirka 250 meter dit. Så riktigt bra ställe. Yes. 250 meter dit ungefär. Jävla bra. Du kan ta min position här du väntar. Jag tror du kan bipoda på stenen där. Kan det ge bra eld? Okej, okay, grymt. Jag ser ingenting härifrån. Tror du att du kan se någonting där? Här kan jag se. Right, de verkar vara 8 stycken där tror jag. Så vi kommer göra så här, vi gör ett stort eldöverfall och sen tar vi oss ner neråt där vi hugar är på höger sida. Då kommer de inte kunna skjuta på oss. Ta oss över på vägen sen. Blå kommer att sticka sist och låta röd passera först. Ser de där? Har jag tagit. Har ni bra? Jag ser 3 pers här. Ja, där, oh fuck. Jag tänker dem, ja. Där borta, okej. Okay. Ytterligare kontakter, 250 grader också. Jag tror det är cirka 12 man. Cirka 12 man. Då kommer vi göra så här, vi backar bak upp på kullen. Och sen gör vi ett eldöverfall på dem till höger istället. Sen backar vi rakt på och sen springer vi ut vänster för att ta nästa. Vi ska se här. Vad var de där på höger? 250 grader. Härifrån. Vill ni ha oss på höger sida? Ja, där någonstans. Ja, vi tar höger sida. Nej, de såg inte. Vi försöker sätta upp oss höger om så att säga. Så att vi har in på sektor 235. Det ska vara i stora skogen där. Kan inte hitta någon bra skytteställning här, det finns mycket träd i vägen. Fuck, det är suger. Vad har vi för bäring till? Vi? 235. Tack. Där är de. Det är träden rakt på här som skitlar. Yeah. De är rakt igenom här. Jo, jag har sett dem. Vi kommer vi gör ett gemensamt eldöverfall om ungefär 10 sekunder. Så springer vi bakåt. Sen kommer vi få en flankering på dem sen. Alla redo? 6-6-6. Yes, yes. Jag är inte redo. Right. De springer lite med vänster. Ja, jag har ingen syn på dem. Vi ska skjuta rakt igenom här. Rakt igenom in i stora. Ja, precis. Kan du peka var? 2-3-5. Där. Redo? Okay. 2-3-5. Yes, 2-3-5 taget. På min granat med GR-10 så skjuter vi, okej? Okay? Yes, jag skjuter med GR-10 och då skjuter. Good. Granat kommer. Kör vi. Granat. Fria givning. Perfekt, det är trött med granat. Mark. Perfekt, stick bakåt. Vi drar bakåt. Alla bak, alla bak! På mig! Allt här rör kommer jag ha. Nej, där kan de inte ta oss. Första granaten dödar 3 stycken. Perfekt. Nice. Vi kör ut höger, vi tar en svärm på mig. Svärm höger. Svärm brins. Jag behöver bubblar. Hoppas på att de inte följer efter oss nu. Verkligen. Jag är nere på julstamina, snart nere på röd. In i skogen så tar vi sektor 2, 250 ungefär.
i en linje. 250 i linje. Nu ska vi se. Sätter upp eldställningar, västlig sektor. Västlig sektor. Jag tar träd i mitten här. Jag har inga bulor. Sätt oss, ja, jag kommer. Sätt jag framme. Ser oss? Yes. Kan du täcka nordvästlig riktning? Sure. Grymt, okay. Så håller vi koll på den sektorn med. Yes, fixat. Jag kommer vilja ta skogen på våran 300. Vi tar ett led på mig, låga ställningar. Led på grym. Led. Preppa rök. Preppa rök. Preppa rök. Linje. Linje. 270. Rakt in där. Right, vi går. Vi går. Då kör vi. Vi går. Vi kör inte. Vi har ingen bil. Håller blå fältet där höger. Blå håller fältet höger. Röd, ni håller stora skogen vänster. Ja. Skogen vänster. Vi fortsätter linjen. Vi går in mot stora skogen som röd håller. Yes. Vi ändrar 240. 240. Ja, Hugo? Nej, det är inget. Jag tänker bara lite högt på mig själv. Tänker högt? Ja. Värst. Vad ska man annars göra? Tänka tyst? Nej, till mainstream. Oj. Svärm. Svärm. Upp! Skott vänster! Peppar högt! En nedkämpad, in hög! Skadad. Kasta rök vänster rakt på! In i skog, in i skog! In i skog. Sen med enter, klara ner. Taget, vi är precis vid brinken utav skogen. Yes. Släng oss mot sydvästlig riktning. Rakt här, rakt fram. Så har vi ytterligare skyl. Där, här är vi, här är vi! Snyggt, snyggt, snyggt. Har du med dig enter? Där kom enter, mycket bra. Precis. Fortsätt in i skogen. Sektor sydväst, 240. Sydväst. De har kringgått oss, tydligen. Vi tar oss upp syd, 180. Linje på mig. Linje på grim. Point blank, jag fick han. De är inne i röken, ta in er på skydd. Magar. Yes. Jag håller höger sektor. Samtliga kastar spräng, 190 grader. Spräng kommer!
Sven kommer. Jag springer. Spring. Lägg mig. Springer. Mycket bra. Växelvis bakåt. Blå börja. Yes. Vi springer bakåt. Samma. Han fixar sig. Mycket bra. Där är ni. Här är vi. Vi ska bakåt. Blå i position. Hans ben trasigt. Check. Jag fixar ett ben. Mycket bra. Röd kommer om 10 sekunder. Jag håller eran höger. Ja, ja. Den gör ingen animation där. Vi sprang i noll riktning. Nordtag. Ja, jag ser på Zeta. Är du redo? Ja, näst mest. Yes. Kassa rök åt er. Tackar. Det var ben som var trasigt så, på KSB. Så nu drar vi. Nyckelsben. Då drar vi. På mig. Please. Vi kommer igenom röken. Snett vänster. Sydöstlig riktning är de. Vi tar oss höger. Vi tar oss höger till oss. Ditåt. Backa. Var på. Spring. Yes, blå. Vi springer. Jag väntar kvar nu. Vart är enter? Han kanske blir kvar. Enter, vart håller du hus? Ta skott där. Alldeles svart. Blå, vi tar här. Nej, taget. Ta mot grön rök om du kan. Se oss. Ja. Här vi har kontakt här vid kranarna. Bekämpa den precis. Ni håller den här kullen, jag och Semme letar enter. Ja. Vad sa du håller? We ain't leaving him behind alltså. Det där måste vara han. Där bakom dig. Enter! Jag tar skott från in från granarna. Enter! Ja. Wow! Fan är han? Här! Kom! Här är jag! Spring! Bakåt! Nu drar vi! På mig! Blå springer bakåt! Nordöstlig riktning! Vi ser er! Vi hittar enter! Vi är bakom er! Åh, hej då. Håll kulle! Yes, bakom vi håller kulle. Vi har kontakter vid granarna i sydvästlig riktning. Jag har vänster. Laddar om. Grims är good. Vi håller mot vägen. Ja, då är... Fixa sjukvård, kom själv. Kontakt 140 grader, andra sidan skogen. 140. Där är jag såg han gå. Jag ser. Dog han? Han ramlade, men jag vet inte. Nej, han är uppe fortfarande. Check. Hur mår enter? Jag gör sjukvård där. Ja, taget. Han är på vägen. Han laddar om. Gå ner mot oss. Taget. Inga skador, men det är vitt på skärmen. Du är in pain, behöver morfin. Taget. Vi svarar elden. Skott från sydväst. Magasin. Sydväst taget. Semme, kan du dra upp där? Min är lugn här. Vilken sektor vill du ha mig? Väst. Spring med Semme du. Ja precis. Väst, ja. Upp på understöd ser oss. Tre magasin. Yes. Det är taget. Jag har några åt dig. Är ni nedtryckande eller? Väst? Det är rätt lugnt nu faktiskt. Vi håller. Okej. Okay. Ja. Ja, men jag är klar om tweet fight. Missa fighten där. du var mitt i den, säger jag. Gud.
Vet, vi måste sticka här, ska vi se. Vi har dike vänster sida, vi tar oss ner dit i växelvis. Skyttepagevis då. Ja. Par tre, ni börjar så kör par två sen så kommer jag sist. Go! Höger om! Kämpa! Snyggt där. Alltså jag tittar iväg i bokstaden. Samma här. Vi verkställer! Yes. Par tre springer ner. Jag ser oss. Par två, ni springer. Laddar om. Laddar. Spring, spring, spring. Springer. Ner här, ner här. Vänster. Vi ska ner till diket rakt bakom mig. Fortsätt spring ni. Vi springer. Ja. Vi skulle tydligen annanstans. Vi springer oss. Ja. Rakt bakom mig. Diket där. Blå omgång springer. Mot orange röken där borta. Yes. Dra vi. Vi gräver ner oss. Här tar jag. Håller sydöst. Jag står in på mig. Grim, jag går upp kullen här så vi inte blir flankerade. Kulle höger, check. Har två eller söder. Mycket bra. Något sydväst skulle jag titta på. Skott cirka 130. Pel om mig 160 grader ungefär. 80. Kontakt 180, bekämpa. Bra eld. De vet att vi är här, vi håller kvar. Jag är bakom dig senast. Ja. Jag kommer ner för kulla. Du är nere, check. Tror jag såg rörelse på 136, men jag är inte säker. Kan ha varit löv. Nej, det är den. Jag såg en hjälm precis. Åh! Oh. Grim nere! Kom från 200. Öppna. Kontakt 80 grader. Kontakt 100 grader. Jag är tillbaks! Kontakt bakom oss. Bort.
Magasin! Yes, det kom. Fattar du? Wow. Got up. Ser du? Ser du till nere, jag fixar. Besvara elden med allt ni har. Tre nedkämpade på sydöstra sektor, jag fortsätter. Jag tar nästan uppskott. Taget, kasta rök om ni har. De är nära, jag hör dem. Nej. De är där nära. Ja, det är ju fan i ammo. Han ligger 10 meter för oss. Har vi rör för kastar vi dem östersektorn. Bakom, nära. 50 meter bakom. Östlig riktning, 80 grader. Got it. Jag kommer dö när som helst. Magasin. At least you tried, Grim. Ja, man måste dö på träningen, vet du. Mm. Jävlar. Stämmer. Ja. Vi kan ju vänta här. Oj, ja. Alla är i princip döda. Okej. No one survived. Ja, jag fick ner en, jag tror 7-8 stycken tror jag. Jag hör inte dig, Grim. Nej, jag sa ingenting. Jaha.
Är det, det så ut som du sa något var det så precis ut som att du tryckte in micken. Ja, ja okej. Och pratade bara liksom. Nej, kom jag med nu? Ja, det gjorde jag. Är någon som var dåligt? Tjena på er, jag dog. Jo, det gjorde vi allihopa. Vi ska... Så, nu har ni full health allihopa. Shit, jag bara, fan har inte hittat det här spelet tidigare, kunde ni inte sagt någonting? Ja. Det här spelet, det här? Jävla coolt spel, ja. I know. Fan, mycket knappar att hålla reda på, shit. Det är det, det är jättemycket faktiskt. Det kommer, hur fan, är jävligt coolt. Jag hade lite svårt att se fienderna där, jag såg fienden typ en gång. Ja det är det som gör det spännande, vet du. Ja. Det är skits mot det, men man vet inte vart det är bra. Nej. De bara, nej, jag kommer dö typ. Åh, grymt. Det ska bli jävligt kul när man blir lite varm i kläderna i det här. Ja, absolut. Grym. Ja. Fixar du aim point? Aim point? Ja. Till bössan. Jag kan duplicata den som jag la in där. Det är så jävla vant. Men grabbar, vad ska jag tänka på? Vad gjorde jag dåligt? Vad kan jag göra? Vad kan jag bättre till nästa gång? Det är nog er jävla lista. Eftersom jag är den normala KFB-skiten i typ 2 veckor nu bara, i alla fall. Generellt sett, skjut i så här små bursts som så håller ner avtryggen så här till säkert liksom 1 till 2 sekunder bara. Okej, okay, ja. Step one. Då förlorar man inte lika mycket ammo på grejer som man inte liksom vet. För jag tror det tar typ 5 skott innan NPCs faktiskt lägger sig ner på backen. Ta 2 skott om man faktiskt lyckas träffa dem. Men liksom, för att de ska bli suppressed, då tar det typ 5 skott typ direkt på dem. Okej, okay, ja. Om man ska göra det över en area på typ 50 meter, det är jävligt mycket skott. Ja, jag kanske höll inne lite längre där, inte. Ja men coolt, 5 skott mot AI, okej. Okay. Ja, ungefär något... i alla fall. Det är samma taktik mot inte AI? Alltså, det beror väl på. Jag menar, om jag blir skjuten på, då tänker jag springa snabbt som fan till skydd. Ja. Coolt. Nice. Och sen är det väl... Ja, oh shit! Det är inte allt för lätt för dem. Ibland. Jag vill inte säga högt upp i körnet, fiskar ni när ligger ni liksom. Så det är bra att liksom i formationer att alltid när man springer så springer man stående upp, annars tar man mycket med stämmerna. Just det, jag sprang hukat en bra tag där ett tag. Ja, det tar jättemycket på stämmerna och det är riktigt viktigt när man väger väldigt mycket. Och som KSP så väger du lite extra än vad resten som jag förutom mycket i RG. Och sen gör det ännu värre om man springer i combat också. Så här då. Just det. Ja. Så jag tror det är C är det för mig i alla fall. Kontrollet om man är vapen. När ni kör på linjen sådär, använder ni mycket freelook för att hålla koll då? Eller sitter det i ryggmärgen till slut? Eller? Hela tiden, okej. Okay. Liksom, om vi säger liksom linje på direkt norr nu. Ja. Då springer jag på Hugos höger. Och sen liksom tittar jag till min vänster, är alla liksom i linjen bra, så här, då går vi framåt, då liksom går man. Och sen alltid, som jag är ute längst till höger så måste jag titta dit. Jag tog i vägen, ja. Så tittar jag alltid lite extra på höger. Ja. Men så här med jämna mellanrum så tittar jag tillbaka på vänster bara så att man liksom fortfarande är med resten så man ser dem om man är kvar i linjen. Just det. Men när ni går sådär på linje exempelvis, vilken ställning har ni när vapnet? Har ni
Det beror på. Normalt sett om vi bara går, då har vi nästan alltid uppe. Sikta alltså, okej. Okay. Ja, vi siktar inte in utan vi bara har det så här så att man är redo. Men sen om vi ser fiender, då liksom siktar man in i själva siktet och skjuter dem visserligen. Så som jag har det nu så att man kan använda freelucken? Ja, precis. Ah, okej. Got it. Okej, coolt. Sen beror det på, ibland om så här krissituation, om vi ska springa över ett fält och vi vet att fienden är på andra sidan till exempel, då kan det vara så att man springer i så halv combat så att man inte har uppe, då liksom är det så här då, så man springer liksom. För då har man fortfarande vapnet uppe. Aha. Så då kan man enkelt gå till själva och vara redo att skjuta liksom. Men det blir alltid sagt utav cheferna, va? Chefen säger. Ja, det, man säger alltid vapen redo, eller vapen upp, eller bössar ner, eller bössar upp bara. Ja. Rätt straight forward, ja. Så att... Om du är osäker, titta på alla andra vad de gör. Ja, det är bara en flod av intryck just nu, men det lägger sig. Jo, det är det. Ja, cool. Jag tänkte så här, va? Ja. Vi gör så här. Nedanför oss har vi en liten dal. Just nu är vi i en liten by som kallar sig... Någonting coolt. Jag glömde bort helt plötsligt. Hold on. Negades heter han, ja. Jag tänkte att vi skulle träna på att vi ska försöka få in en duell, så att säga. För att träna på eldöverfallen, kommunikationen och manövreringarna inom de här kritiska sekunderna. 15-20 sekunderna man har på sig typ. Ja. Ska vi se. Jag ska bara lägga ut lite fiender här. Så ska vi försöka lösa något. Kommer jag se dem i spawn den här gången också? Nej, du lägger lite längre. Tack för att du plotsade om mig hela tiden där. Vadå? Jag blir omprostad och sämre. Ja, just det. Ja, just det. Typiskt sett om det här typ var en operation, då är det liksom... Om striden är fortfarande igång, släng på tourniquet, fortsätta skjut. Sen när det är slut, ja. då man liksom tar riktiga sjukvården. Om man inte är skadad i huvud och bröst, för då är det liksom, där kan man inte göra någonting åt, då kommer man alltid blöda. Okay. Sen om man börjar få riktigt dåligt på blod, då måste man liksom... typ så. Men gör den animationen om man har sikte? Om man siktar, eller måste jag ta ner vapnet? Du behöver inte ta ner vapen, nej. Okej, så jag kan sikta och sen så köra en tourniquet, okej. Ja, det blir enklare om man har medical menu. Jag har ju bindat in på skift H, då plockar jag upp den. Liksom nu sitter jag i medical menu, vilket ingen kan se, bara jag typ. Liksom, nu siktar jag, kan fortfarande gå in i medical menu. Det är lite praktiskt. Coolt. Jag måste hitta de här jävla menyerna snabbt. Var det? Ja. Jag har ju såhär bindat. Jag tror man gör det i configure, controls, and configure add-ons, tror jag. Ja. För jag kan tänka mig att tourniquet är liksom... Base command. Att man behöver den ofta och snabbt liksom. Ja. Ja. Men den skulle man kunna binda kanske och sen så... Bandage kanske, eller ska man köra slow mode, ja. Eller? När det kommer till såhär tourniquet och grejer, när det fortfarande är inne i strid. Såklart så ska man aldrig slänga på tourniquet direkt du blir skjuten. Mm. Om du inte redan är i skydd eller någonting sånt här, så du kan lägga den igenom. Men det finns egentligen inget såhär, supersnabbt sätt att göra på det. Man måste ju liksom vara i relativ säkerhet när man gör det. Okay. Men man kan göra det lite snabbare om man har bindat medical menu som jag har. Mm. Så jag tror nästan typ 99% utav SSG har. Men sen när jag sätter upp stödet på för KA-spel där, finns det en indikator som visar att stödet är ute? Ja längst upp höger. Lägg den här en gång. Gör det. Men lägg oss ner. Då ser jag gubben uppe till, den vita gubben uppe till höger, va? Ja, check. Ja, du säger att du har en, vad heter det, ett streck på din bössa där.
Just det, ja, det ser du, jag nu. Om du klickar så har du strecket under själva gruppen. Den blir hel linjerad. Har den inte det så är den bara dottad. Just det, grymt. Det har du. Sen, om man är osäker om man har också. Så till exempel om jag springer upp till den här lådan här nu. Just nu har jag det inte. Men om jag siktar, då står det att jag har så här typ ett genom skinligt skydd nästan, så man får lite extra stöd utav dem. Så står det nära, det räcker med att du står nära stöd så kommer du skjuta lite, kommer du kunna skjuta automatiskt lite bättre. Ja. Jag slänger ner bajpod och sånt där. Den gubbe liksom stöder sig på dig, på ja. Saken som är där. Slänger ner bajpod okay. Gör man så här på bra skydd och då skjuter man hur precis som helst och blir jätteglad som KSV. Har alla rearmat? Nej. Ta lite skutt. Så det skutt i bussen. Jag tror det har. Tre magasin. Rounds 100 står det. I min rygga. Ja, precis. Ta några sådana band. Ta typ två, kanske. Jag tror samma av tre eller fyra. Jag har fem nu. Då så. Man tar några extra när man står på LZ-ätan bara. Ja. 41 kilo, jag är fet då. Då börjar det bli så här gränsfall till att bli en effektiv soldat, så att säga. Över 40 ska vi inte vara. Just nu har du 400 skott på dig. För du har en laddad och sen har du tre stycken band i din rygg. Det är coolt. Och sen har du skydd. Sjukmaterial. Sick material. That's pretty sick, yo. All right, vi fortsätter ut då. Vi tar en svärm så tar vi oss ner. Nordisk då. Ska vi gå och rensa ut träsket på dummingar. Ta bussar upp så springer vi. Yes, bussar upp, vi springer. Svärm. Vi går. Vad ska jag? Vilken position ska jag vara i? Bakom mig. Yes. Ta ruiner på. Yes, fortsätt ta svärm. Ruiner. Svärm. Dina ska vara högre än någonstans och norr. Ente, du ska vara bakom Semmer nu, vänster sida. Ja. Så här sweet. Ska vi gå in här eller? Vi fortsätter där, ja, absolut. Fortsätta hit, yes. Samma? Ja. Tar du med dig Seros på en förekognisering upp i den här ruinen? Ta 30 sekunder så fortsätter vi ner sen. Resten faller på mig. Jag är här. Jag ser andra på grym. Vart är Enter? Han gick upp. Enter, kommer du ner till mig? Ser en patrull, 10 personer, 50 grader från oss nere i träsket, ungefär 300 meter ut. Check. Enter! Vad vill du ha mig? Kontakt. Kom ner på backen. Nobel, du får ringa på 52an eller vad det blir. Här. När du är redo. Där är du. Kontakt 60 grader. Ute i fältet. Cirka 300 meter ut. Vi tar oss ner en våning till vita byggnaderna, sätter upp oss där och sen börjar vi ge eld. Blå sätter upp sig i det där huset på höger sida. Höger. Röd, du kommer ta vänstra. Blå. Let's go. Let's dra go. Vi. Spring. Fina. Vi är redo. Är det bara vi eller Sören? Kommer vi rulla? Eller jag som laggar? Jag laggar den också. Ja, jag laggar lite. Gör det. Vi tar blå, tar högra vita huset då. Yes.
KSP assistent, ni sätter upp, och, sätter upp er på övervåningen. Jag tar under. Övervåningen. Ett klar. Ettan klar. Bryter. Ettan klar. Säker vänster. Skott höger. Vi sätter upp oss. Boom! Yes. Jag tror att jag kommer. Spring, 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 spring. Spring upp till övervåningen. Yes. Tre 60 grader, 100 meter ut via den här compounden med det vita huset, stora. En nedkämpad. Laddar om. Jag kommer upp över. Det är bara ös på, det är bara ös på. Jag har fönster här inne. Ja, ja. Ge dem vad de tål, det är bara ösa på. Vad har vi för status på skytteparan? Har två hela vägen. Okej, vi är aldrig samlade här. Vi tar och rycker lite tillbaka och springer norrut. Jag ser vårt berg. Och norrut. Jajamän. Jag har skickat ut en röd rökgranat. Där jag tror det finns fiender. Taget. Riktning ungefär. Jag ser den, mycket bra. Rycka in i staden. Ner på mig samtliga, spring, spring, spring. Yes. Står du ner, jag täcker här, ser oss. Är du ute? Yes, springer. Täcker. Jävlar vad du laggar, 16 FPS.
Ute. Bra, på mig, svärm. På grejen, fan. Wow! Nära, bakom. Åh! På röster. Fortsätt bakåt. Kasta spräng. Fortsätt bak. Bak. Bakom oss, bakom oss. Jag fixar mig. Kasta kanon. Oh my god. Magasin. Kommer till dig. Jag har koll på dig, Sanna. Jag har bra koll på dig. Jag fixar det när jag är klar. Bra. Så, kommer nu. Yes, spräng. Hur mår vi? Lite skadad. Check. Sammy, du blöder inte längre. Kassa spräng. Bra. Jag kassa spräng! Kan alla springa? Svar nej. Kom till mig. Ja. Kom. Jo, det kunde jag säga. Ja, bra. Du är på att draga på tourniquetet. Ja, kassa röd. Ja. Bakom ett halvt huvud, skadat, ja. Sätta katt. Vi kommer fortsätta sydlig sektor. Försök sticka härifrån, du blöder inte längre. Yes. Alla med? Ja. Nära. Den här bakom oss. Men satan. Magasin. Kasta granat. Ser oss död. Ser oss död, oh. No, fuck me. Kasta granat. Inga fucking skott. Björnsson nere. Är tillbaks. Dra in dem. Nej, bakom kanten här. Jag drar han. In i huset här. Oh! Oh, två där. Ta er in i huset. Okej. Okay. Han är här bak! Ta han! Ja. Så. Fixa Hugo. Fan, då inte. Han är nere. Här är jag. Kan du hjälpa mig? Yes, absolut. Ja. Hugo behöver fixas. Jag fixar mig själv. Ja, 20 är en drill tror jag. 20 är en drill. Fixans nulle va? Ja. En till vi kämpar. Mycket bra jobbat. Nu är vi klart. Sätter mycket på armen, för det såg inte att man har gjort. Fixar mig på. Är det svårt skadad? Behöver du också hjälp? Nej då, jag fixar mig nu. Sista bandaget. Man förlorar mycket blod. Kan ge en salin. Jag hör dem prata precis. Ja, de sitter bredvid. Ja. Sådär, jag blöder inte längre. Vart är Enter? Han är död. Check. Ge Hugo Selin. Got him. Hike in him. Wow.
Wow. Shit, det gick fan. Wow. Hugo är död. Phantom är topp. Tom, ut med dig. Ja. Aj, aj, aj. Tjena, tjena. Bara flagga in igen då. Ta det på Seros. Hey. Vet du hur man gör det här? Vadå för någonting? Alltså? Flagga in. Skrolla på den här flaggan. Då har du Golf Alpha där. Så trycker du mellanslag. Jag kan vänta lite. Då får du alla namnen som är där. Då letar du upp SSG Seros och sen trycker du mellanslag igen. Då kommer det TPS ut igen. Ja, jag var inte med där. Fram till flaggan och trycker på Golfalfa. Golfalfa där, så trycker du mellanslag. Jag markerar Golfalfa. Fixar du? Ja, jag tror att jag gjorde det. Okay. Då står det SSG Seros. Ser du inte? Mycket bra, han såg. Yes. Snyggt, snyggt, snyggt. Got him. Han får från röst och ovanför. Ah, shit, alla dör. Vi tar oss upp här, vi tar oss upp. Spring. Vi tar oss upp. Tummen army. Verkligen. Här tar vi. Jag ska TPa in folket där. Yes. Bästa man kan gett. Hejden typ. Jag tror han som... Fornorna här nedanför dem. Och så har vi fienden i berg. Så, nu alla här tror jag. Nej, inte han. Inne i byggnaden och håller runt omkring försvaret. Yeah. Vilken byggnad? Finns två. Framför, den på mig. Där har väntat, nej. Så, jag löste det åt dig. Tack så mycket, jag har satt 40 meter djup i den jävla sjö. Ja, jag såg. Det är bara inne här så håller vi. Jag har bara 28 skott där. Check. Ser du den utanför? Utanför. Han sprang omkring, kan inte se just nu. Jag öppnade dörr för att kolla. Han var på 33. Vi fick alla mina halva magasin, så jag tror du har typ två nu. Där är han! Tre stycken nära nordvästlig riktning. En dörr. Ser ingenting där. Aj, vad ont det gjorde. Jag kastar granat ut. Behöver du hjälp, James? Ja, man. Vi ses på övrigt. Det är jag som kan ta fram vapnet. Noll. Hjälper din torso. Ja. Klicka på nollan. Nice, tack. Så, klar. Fixar in honom. Vad vill ni ha mig? Jag kommer på övervåningen. Kontakt på den för det är nordväst. Nordväst, check! Nordväst, det är sektor. Jag kommer ut med dig, Hugo. Eller, vad yes. Du gör. Nu man ser värst om armén kommer från kullarna, liksom. Jaha, ja. Ett helt kompani. Helikoptrar, stridsvagnar. Ett helt lands armé. Det är då man vill skrika på GG och göra någonting, men ja. Inte här idag. Jag bryter den av oss. Titta runt på vänster sidan för huset bakom mig. Se någonting. Det inte gjorde. Ingen.
Oh! Skott där. Skott. In, Nord. In, se oss. Ja, gå in. Stänger ju dörren med. Ta det fönstret med. Kontakt nordlig riktning någonstans. Nordlig ja. Riktning. Nordlig. Kan inte se dem nu. De skjuter folk på övervåningen. Ja. Vi kan inte se dem sedan. Det låter som ungefär på 20. 20. Det låter som i alla fall. Tyckte jag såg tracers ifrån nordlig vid stenen. Höger om stenen. Nerför vid huset har vi sin svar. Åkte nästan i vägen. Wow, nära. Vem kämpar? Kontakt 315 utanför, 20 meter. Kontakt vid 20 grader. Litet skjul ungefär. 315 är död. Precis utanför. Rösta bakom huset. Yes, håller du här nere. Försöker. Skadad. Inga skott kvar. Got him. Ser oss, behöver hjälp. Yes, jag var AFK lite. Fick två. Stänger då. Kontakt, vägen. Jag hjälper sig oss. Yes, jag kommer att snart få svar. Nära kontakt, nord. Nord, nära. Sirius blödde inte. Yes. Han är tillbaks. Hej, hej. Kontakt rakt nordligt. Vi tar oss ut baksidan. Så ska vi ut. Jag tror det är någon på baksidan. Han är om. Kontakt tre stycken nord. Bakom. Ja. Jag tar vänster. Right. Vi fortsätter upp. Ta in hus här. Gå in där, ta in hus här. Ta in hus.
Jag bryter in. Yes. Jag är bakom dig. Bakom. Redo? Yes. Kör. Rum klart. Övervåning. Ja, jag tar höger. Jag får rumma upp. Bra. Yes. Jag går upp. Två kommer ni. Defy. Yes, jag håller där. Yes. Vi ska ut. Jajamän. Klart. Yes. Vart är det? Vi tar in. Där, nu kommer. Han är här. Drar vi. Nu förstår. Rum klart. Jag behöver bara... Fasaden klar. Där. Vi fortsätter upp. Blåning kommer på sen då. Nej, jag kan göra det själv. Sajt tycker in att vi kommer om 2 sek. Ah, jag hörde, jag hörde. Hugo behöver bara känna. Vi håller här, grannen som ni kommer ut på. Vi håller här. Jag måste bara om det jag ser. Ja, spring bak med henne. Yes. Spring bak på mig ni, kom ni. Bra. Yes, fixat. Bryter vi ut här. Här är vi. Yes, vi är ute nu. Mycket bra. Vi håller grannen här åt er. Yes. Kommer. Snyggt. Passera. Vi håller bakom nu. Mycket bra. Och backar in. Fortsätter vi upp. Par två. Ni leder. Vem är upp där. Go, go. Nej, nej, nej. Upp här, upp här, upp här, upp här. Jävlar. Mycket bra. Jag håller redan rygg. Jag håller ner dig till oss. Nej. Håll dig mot dem. Det blir bina, vad fan är det? En soldat är nere. Jag såg hans pipa. Soldat, han ligger där nere. Var är då? Fortsätt vänster. Jag vet inte om jag fick han. Check. Ta er bak här, jag håller. Kom, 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 kom. Spring, spring. Spring över, spring över. Ser du oss? Ser där jag, är ser. Du, perfekt. Nu drar vi. Fortsätter med dig, stora vägen. Yes, fortsätter med stora vägen. Ser oss, håller du bak? Yes. Både jag och ser oss håller. Yes, jag tar fram då. Semme? Ja? Vill du att jag tar point för du har ju endast pistol? Ja, jag springer upp för mig. Det som du vill. Du kan ta point. Du fortsätter point. Lugnt i marmen, är det en väska som är bipod nu eller ser oss? Vi går så nära varandra nu så vet du. Vi vänder om oss pengar. Let's go. Vi säkrar husen vänster. Säkra husen vänster. Röd kan ju ta... Eller... Först... Par 3. Par 1. Ja. No. Part 2. Go! Go! Fortsätt på. Röst till vänster. Röst till vänster. Passera. Kontakt ner vid gatan. Spräng, spräng. Vita hus, vita hus. Han är nedkämpad. Vi fortsätter upp ruinerna. Ja, spring nu par. Par 2, spring. Dra vi in. Yes. Ja, get in. Enter ställ er. Någon smar.
pistolskott. Ja. Ja. Där. Please. Yes. Bakom dig, Grim. Mm. Bryter in. Yes, vi tar och håller här utanför. Jag kommer med in. Resterande håll ute vid vägen. Jag håller trappen. Ta oss upp, det är klart här. Yes, vi tar oss upp. Jag bryter in höger, så täcker du mig. Absolut. Yes. Höger klart. Perfekt. Bryter upp vänster. Bra. Här är klart. All right. All right. Vi tar inställningar här i huset. Ja, på nereplan. Nereplan check. KSP och KSP uppe. Du får magasinet som jag har kvar. Så. Bäring, vill ni ha med dem? Så. Jag repack lite snabbt. Håll nord samt nordvästlig sektor. Nordcheck. Är du här och ser oss? Det var ju bra om man visste att vi hade börjat. De kommer ju bara köra rakt. Jag håller så de inte flankerar dig. Jag måste gå AFK en stund. Jag kommer tillbaka typ om någon minut. Trakt 320, vänster om huset. Tack 310. Ammunition finns på bottenvåning. Jag repackar lite snabbt. Springer runt ammo. Kontakt 320. Vänster om huset, springer upp för slänten. Kämpad. Östlig sektor, utanför! Väst också! Sjukvård. Jag håller så fixar det. Jag håller så fixar det. Wow. Flera stycken östlig sektor. Så hyllar den. Och en på sydlig sektor tog han.
alltså. Kontakt vid 40 grader. Här var jag och jag. Gång. Jag och Nels befinner oss i den norra östra delen av staden. De verkar befinna sig mitt i centrala staden. Kontakt för att dra höger vänster sida väg. Kampangen är norr. Kontakt 310, ljuset. Kämpad. Kontakter sydöstlig sektor. Ja, du fixar väl. Vad fan hände här? Var det atombomb eller? Vad är det? What the fuck is going on? Två headshot. Vad? Va? Ser jag oss? Han är nere i våningen. Okej. Va? Jag svarar honom för dig. Kontakt nära 320. Ammo igen. Upp igen. God damn it. Han är död. Jag dör den. Ja. Wow! I kontakt nära sydöstlig riktning. Ja. Fick han i facet. Så, då hoppar vi ut. Skjuter mig. Huvudet. Säker? Ja, sluta nå. Oj! RIP.